Thomas och vännerna. Tobys väderkvarn. Det finns många vackra platser runt om på Rälsö. Lokomotiven tycker om den fina vattenkvarnen. De lugna kanalerna. Och slottet vid sjön. Tobys favorit är den gamla väderkvarnen. Väderkvarnen är sliten. Den gör inte så mycket mjöl längre. Toby älskar att se hur kvarnvingarna snurrar runt. Och mjölnaren är hans vän. God morgon, Toby! En dag skulle Toby hämta en last med mjöl som skulle fraktas till torget. Men han tittade så mycket på kvarnvingarna att han inte såg hur han körde. Allt mjöl blev förstört och mjölnaren blev ledsen. Om jag inte kan sälja mitt mjöl så måste jag stänga kvarnen. Förlåt, suckade Toby. Harvey kom för att ställa tillbaka vagnarna på spåret. Toby var nedstämd. Vad ska mjölnaren göra om kvarnen stängs? Det är trist, sa lokföraren. Men vi måste skynda oss. Ett oväder är på väg. Toby kunde inte sova den natten. Det var inte åskan och blixtarna som höll honom vaken. Han oroade sig för mjölnaren. Samma natt slog blixten ner i den gamla väderkvarnen. Nästa morgon tuffade Toby försiktigt fram längs sidospåret. Ovädret hade slitit upp träd ur marken. Och bondgårdar hade blivit skadade. Sen såg Toby det som var allra värst. Väderkvarnen är sönder, ropade han. Det här betyder slutet för min verksamhet, sa mjölnaren sorgset. Jag har inte råd med virke till reparationerna. Toby ville verkligen hjälpa till. Det måste finnas något sätt. Plötsligt såg lokföraren ett nedfallet träd på spåret. Harvey och Terence höll på att röja upp. Kontrollchefen var jättearg. Ovädret har ställt till med oreda och förseningar. Lyft genast bort det där trädet. Då fick Toby en idé. Jo, chefen. Väderkvarnen har gått sönder och skulle kunna lagas med virket från det där trädet. En strålande idé, tyckte kontrollchefen. Toby körde stolt iväg trädet till mjölnaren. Mjölnaren blev stormförtjust. Nu kan jag bygga upp väderkvarnen igen. Den kommer att bli nästan som ny. Toby följde arbetet med intresse. Det tog lång tid, men till slut stod den nya väderkvarnen klar. Kontrollchefen var mycket imponerad och mjölnaren var tacksam. Tack, Toby! Din idé räddade min väderkvarn. Toby log lyckligt. Nu producerar kvarnen mer mjöl än någonsin förr. Och Toby kör dubbelt så många leveranser till torget. Han tröttnar aldrig på de snurrande kvarnvingarna. Och han är väldigt stolt över att mjölnaren döpt kvarnen till Tobys väderkvarn.